Den heter också Tutte där framme. Det är så.
samla er täta ring kring er. Gärna utanför cirkeln, men nära den. Tända den heliga elden. Och vi hjälper till med en sång som ni gärna får stämma in. Heimdall, heliga flamma, heliga låga, heliga eld. Heimdall, heliga flamma, heliga låga. Heliga flamma, heliga låga, heliga eld.
flamma, heliga låga, heliga eld. Vända, heliga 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 flamma, heliga låga, heliga eld. Thank you.
heliga flamma, heliga låda, heja hej. Ängnar, heliga flamma, heliga låda, heja hej. Ängnar, heliga flamma, heliga låda, heja hej. Hör upp! Alla som du känner. Alla som är här i ringen. När jag höjer den vridna ringen. Vi lyser fri på den här platsen. Vi lyser fri i håg och hjärta. Att vara här med varandra. En främling är bara en vän som du inte vet någonting om ännu. Var stödjande mot varandra. Håll borta ur hågen. Det är som har trätor. Det du inte håller med om från din syster eller din bror i den helgade ringen. Vi lyser blodfri på den här platsen. Hell! Hell! Det var centrifugan. Standa hej till ryggdrasill. Har man nöjd sin vita höjri. Fadan komma dögvar för sig dal i falla. Stända i fyrgrönor där brunni. Fadan komma mejar marksvit hand i. Trear och fejm ser runt på listen. Urdhet och ena adra verdandi, skaura skidi skullena fri. Fällög låg du, fälliv kuro, alla börnom höllög segja. Häll asar, häll vaner, häll alver och vättar, häll Heimdall,
Låt vägen mellan människor och gudar stå öppen idag. Jag bjuder in gudar till detta vårblot med oss. Jag bjuder in makterna till att fira denna heliga tid med oss på denna heliga plats. Hell. Hell. Detta är det 15:e vårblotet i rad som hålls här vid Uppsala högar på påskdagen. Och när påskdagen är, det varierar ju eftersom det är ju påsken som skiftar. Men idag så har det verkligen lyckats falla i precis rätt tidpunkt och precis rätt dag. Inte bara att det är så varmt och skönt, utan också att det är precis den här bristningstiden. Då löven börjar spricka fram. När jag åkte hit och såg jag björkar som stod bredvid varandra. Den ena hade precis nyutslagna löv medan andra fortfarande bara var knoppar. Det är precis tiden i skiftet mellan vinterhalvår och sommarhalvår. Och detta måste ju firas, och det är det vi firar när vi är här idag. En del av er kanske hört att tidigare i år så skedde en vandalisering av påvestenen som ligger där borta. Man kan ha olika åsikter om den stenen och varför den ligger här. En del misstänkte att det kanske var pojksträck, andra att det kanske var någon frikyrka. En del hävdade att det skulle vara hedningar. Jag vet inte vilket. Jag vet bara en sak. Att jag, och förhoppningsvis ni alla, vi utövar inte vår sed. Och vi visar inte att hedendomen är levande idag genom att förstöra andras föremål och monument. Utan vi visar det genom att bjuda in till firande och blod och fest. Och det är precis det som vi ska göra. Det är den starkaste manifestationen. När man inte är mot någon annan, utan man hedrar det som man är för. Så vi är samlade här för att hedra livets makter. Vi är samlade för att hedra jord, gärd, Frej och Freja, livets makter. De som ger oss livet, de som är livet, de som vi möter nu när grönskan kommer. Så låt oss bjuda in dem. Yeah!
så måste man vända sig utåt. Inte kolla inåt hela tiden, utan vänder alla utåt. Alla, vänder er utåt. Lyft blicken upp mot himlen. Vi ska bara andas. Ser ni några vårtecken? Ser ni någonting? Ja! Ja! Ja, fortsätt att titta! Ser ni fortfarande någonting? Ja! Bra! Titta mot marken och se om ni hittar några myror. Ser ni några myror? Det var illa. Ser ni några tvärskärtar då? Eller rent av fästingar? Vi ser ekar! Ekolotta! Har ekarna något budskap? Oja! Nu när ni har sett er mätta på utåt, så vänd er gärna inåt. Wow! Fulla av intryck av den gryende jorden. Jag tror ni vet vem jag är. Jag måste säga att det börjar bli väldigt obehagligt varmt här! Det är nästan så att jag inte står ut. Och nu har jag pratat med min man Jord. Vi hade lite kuckeliku igår, det var sista gången på länge. Han sa det är okej att vi tar norrut. Jag känner att jag måste upp till Nordanlanden. Jag längtar efter vargarna. Jag längtar efter mina skidor. Så jag tror att jag snart sticker. Men inte än! Jag lämnar inte ett tomrum efter mig. Jag har en efterträderska. Ska se om ni gillar henne. Men jag tror hon sover. Så vi kanske måste väcka upp henne. Hänger ni med på att sjunga upp henne ur jorden? Ja! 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 Och vår fru, kom upp ur jord. Kom upp ur, kom ur jord. Vi väntar på dig. Vi väntar på dig. Och vår fru, kom upp ur jord. Och vår fru, kom upp ur jord. Vi väntar på dig. Vi väntar på dig. Och vår fru, kom upp ur jord. Och vår fru, kom upp ur jord. Vi väntar på dig, vi väntar på dig. Och vår fru, kom upp ur jord. Och vår fru, kom upp ur jord. Vi väntar på dig, vi väntar på dig. Och vår fru, kom upp ur jord. Och vår fru, kom upp ur jord. Vi väntar på dig, vi väntar på dig. Och vår fru, kom upp ur jord. Vår fru, kom upp ur jord. Vi väntar på dig, vi väntar på dig. Vår fru, kom upp ur jord. Vår fru, kom upp ur jord. Sluta snosa nu! Vi väntar på dig, vi väntar på dig. Vår fru, kom upp ur jord.
jord. Och vår fru, och vår fru kom upp ur jord. Vi väntar på dig. Och vår fru, och vår fru kom upp ur jord. Och vår fru, vår fru, vår fru, kom upp ur jord. Vår fru, vår fru, kom upp ur jord. Och vår far på dig, vi väntar på dig. Vår fru, kom upp ur jord. Vår fru, kom upp ur jord. Halt, tycker jag. Vi väntar på dig. Vår fru, kom upp ur jord. Vi väntar på dig. Vi väntar på dig. Kom upp ur jord. Vår fru, kom upp ur jord. Och vår fru, och vår fru, kom upp ur jord. Och vår fru, och vår fru, kom upp ur jord. Vår fru, kom upp ur jord. Vår fru, kom upp ur jord. Vår fru, och vår fru, kom upp ur jord. Vår fru, och vår fru, kom upp ur jord. Thank you.
Och det är tid också för oss att vi kan komma fram och ge våra egna blodgåvor som ni har med er. Eller det finns också lite linfrön och lite helt vinkel som man kan ta och blota till de makter man vill blota till. Så vi kommer ta ett tag där det finns utrymme att gå fram, uttala sina egna böner och blota till sina fulltron. Thank you.
Jag rör fan lite fel som jag skrev. Ja, jag med. Någon som vill ha alkoholfritt? Ja. Yeah.
hur? Ja, det fanns kattmuggar. Okej. Mjöt. Tack. Oj. Kan jag ta en smutta från dig? Ja, visst. Tack, snälla. Snälla Stina, tack snälla. Hur har vi det? Är någon som är en föregång? För en gång. Är det någon som får något drickjobb? Förlåt, nu är du också döpt. Ja, tack. Man säger till nu. Har alla fått i sina muggar vad de vill ha? Får ni vifta med handen? Du ska vifta om du inte har fått. Alkoholfritt. Har du med alkoholfritt? Ja, finns det här kvar? Ja, visst. Ska du också ha? Ta det lite så. Tack så mycket. Är det fel då så säger du inte, då blir jag kik. Ja. Blir det en rask övning? Gärna raskt. Det är rätt för lika logiskt. Håll i hornen. Vänner, vi höjer våra horn. Jag vill höja det för våren, för äring och fred, för det spirande löven på träden, för lammen som kommer ur tackorna, för kycklingarna som kommer ur äggen. Jag vill höja hornet för Frej och Freja. Hell! Hell! Vet du av eller? Jag vill höja hornet för Moder Jord som värmer oss underifrån, under våra fötter. När det nu äntligen är vår. Hell Jord! Hell Jord! Jag höjer mitt torn för en skål till Frej och Gärd, detta kärlekspar av våren, av lust och kärlek. Häll Frej, häll Gärd! Häll Frej, häll Gärd! Hornet för Heimdall, han som håller i alla dalar och är uppe på alla berg. Häll den eliga elden, häll Heimdall! Häll Heimdall! Det kanske finns några som har kvar några skvättar, så det är för ett par tre fria skålar om det är någon som vill. Då höjer jag hornet för framtid, frihet och fred och äring och för barnen som är de som bär vårt arv vidare.
Hell. Då höjer jag hornet för fred, frid och fröjd. I oss, mellan oss och omkring oss. Hell. Hell. En sista skål. Jag höjer hornet för våra vildbin som håller på att försvinna. Utan dem har vi ingen mat. Mm. Jag önskar att våra gudar bakar över dem. Binen. Bina! Hell! Hell! Bina! Ingen honung nu. Allt annat också. Det är ingen mjöd om ingen honung. Nej. Äger. Nu får du killa det. Med den sista skålen så börjar vi närma oss blotets slut. Och jag vill tacka alla gudar, alla makter som varit närvarande. Som hört våra ord och som bevittnat våra handlingar, som deltagit och dansat här med oss. Jag vill tacka alla er som kommit hit. Att i forn sed hedra våra gudar och gudinnor. Och med det så förklarar det här blotet fullbordat och avslutat. Hell! Hell!